Jag älskar det jag gör, varje dag. 80-90% av min vakna tid lägger jag i köket. Jag vill inte sitta om 10-20 år och veta att jag kunde gjort det här annorlunda, eller det där bättre. En modern day Viking soul för mig är strävan efter att hela tiden bli bättre. Inte nöja sig och arbeta väldigt hårt för att nå sitt mål.